Klockan var nästan 10. Det var dags. Solen sken. Det var en bra dag. Jag hade klättrat upp på vår container och där uppe hade jag utsikt över hela vår världsförbättrarby. Utanför portalen stod alla deltagare, ivriga, för att se vad som väntar. Klockan blev 10 och vi öppnade vår världsförbättrarby. Nästan 5000 ungdomar sprang in på vår äng. Och nu blev vi större, en större by än där jag växte upp. Men vi var inte alla svenskar, utan vi var från 150 olika länder. Jag blev alldeles varm inombords. Den här dagen skulle de här ungdomarna få lära sig hur de kan förbättra den här världen. Det här var tredje dagen och jag började inse att vi hade lyckats. Vi hade skapat en plats för ungdomar från hela världen att lära sig om allt från världsfred, mänskliga rättigheter till miljöförstöring. Jag blev ännu varmare inombords. Jag var stolt över mitt team och över mig själv. Jag hade som ung och oerfaren lyckats leda ett internationellt team på 25 personer att skapa program kring globala frågor. Den här dagen var mitt tack. Att få se deltagarna ivriga att lära sig något nytt, ivriga att träffa nya människor. 2 års slit, eller jag kanske ska säga hårt arbete, hade gett effekt. Under 6 dagar i somras fick 29 000 ungdomar från hela världen lära sig någonting mer om globala frågor. Det är mer människor än vad som bor i Alingsås. Detta var en av flera av aktiviteter på sommarens världscoutläger. Tillsammans med de vuxna på lägret bildade vi en stad på närmare 40 000 människor. Det är alltså, vi dubblade invånarantalet i Kristianstad under 2 veckor. Men vi befann oss på 18 fotbollsplaner. Det är lite svårt att förstå hur stort egentligen är. Men om jag säger att det behövdes 2,7 miljoner meter toalettpapper och åt 300 000 glassar. Det krävdes ändå även 1300 ideella för att planera detta arrangemang. Även om det här var en av de häftigaste sakerna jag har gjort, så tänkte jag idag prata om någonting som börjar bli lite viktigare i dagens samhälle, nämligen unga ledare. Sommarens läger öppnar möjligheten för mig och många andra unga att ta en ledande roll. Men nu kan en organisation låta mig som ung och erfaren ta ett sådant stort ansvar. Behöver man inte 71 uppsatser, 5 års arbetslivserfarenhet och jag vet allt? Nej, så är inte fallet. Jag ska berätta hur det var för mig som ung och grön att leda ett stort team. Men även hur vi kan hjälpa andra unga att ta plats och utvecklas som unga ledare. Men först och främst, varför behöver vi unga ledare? Jag tror att vi unga, vi måste få lära oss. För vare sig ni vill eller inte så är det vi som kommer leda dagens samhälle om några år. Och jag tror även att vi kan komma med väldigt många nya infallsvinklar. För vi helt enkelt inte har någon erfarenhet. Men jag tar det från början. Det var inte helt självklart att jag skulle bli projektledare. Utan när jag träffade den dåvarande projektledaren i Genève efter vårt skidor. Så var det personer till projektgruppen de sökte. Och jag var jättesugen på att hitta på någonting nytt. Och då fick jag frågan, men kan du inte hjälpa till lite som assisterande projektledare till jag är klar med min utbildning? Ja, tänkte jag, det kan vi göra. Kan jag ändå fråga honom om hur allt möjligt? Men plötsligt hade det gått ett halvår och han fick ett jobberbjudande i New York. Och då kom frågan till mig, Lisa, vill du bli en av de 2 projektledarna? Nej, men ja. Jag är en av de yngsta i teamet. Jag har ingen erfarenhet. Nej, det tror jag inte jag kan. Fast jag visste ju att det hade funkat ganska bra det senaste halvåret. Så jag tackade ja. Men det är inte slumpen som bestämmer alltid. Utan vi unga måste erbjudas möjligheten. Och vi måste aktivt uppmuntra unga att ta en ledande roll. Jag tror aldrig jag sagt ja de här 2 gångerna om jag visste att det fanns folk runt mig som jag kunde fråga, bolla idéer och helt enkelt be om hjälp. För det första så hade vi delat ledarskap genom hela organisationen.
Det betyder att jag var inte ensam som projektledare, utan vi var två personer vid varje ledarroll. Och dessutom så frågade jag våra ledare. Jag pratade med min pojkvän, andra personer i teamet, en mentor från en ledarskapskurs. Jag frågade nog alla som jag kunde fråga. Det fick mig att känna mig att jag inte var ensam. Och jag frågade om allt, även om det var upp till mig, helt upp till mig att bestämma. Det kunde röra frågor om hur man bäst formulerar ett mejl till en extern organisation, till om vi behövde mer personer i teamet. Men frågorna blev färre och färre. Men det var den här känslan att veta att det var okej att fråga. Det var okej att be om hjälp. Och jag tror det är det som är mentorskap för mig. Att det finns någon där som kan hoppa in om det behövs, men annars stanna där i bakgrunden. Jag anser att mentorskapet är ett utmärkt sätt för att stötta unga ledare och ge dem ett konkret stöd. Och även skapa utrymme för utveckling. Det är okej att göra fel. Det är okej att det inte blir perfekt första gången. Och det här är oerhört svårt för mig att inse. Jag är en sån där person som vill att allt ska bli rätt och bra från första början. Så det har varit en stor utmaning för mig att inse att man faktiskt inte kan göra allt. Tiden räcker inte alltid till. Vi hade exempelvis en jättebra idé om att vi skulle ha föreläsningar på kvällarna på lägret för alla på hela lägret. Och det skulle bli så häftigt. Men när det kom ner till att prioritera de två sista månaderna innan lägret så hamnade det helt enkelt längst ner. Och det blev ganska dåligt genomfört på lägret. Så jag fick helt enkelt lära mig den hårda vägen att man kan inte göra allt. Men jag tror även att vi unga, vi måste få testa och vi måste få misslyckas. Det är någonting vi scouterna kallar learning by doing. Lära genom att göra. Så jag tror att organisationer som vill ha unga ledare, de måste skapa utrymme, öppna möjligheten till mentorskap och hjälpa de unga att utvecklas. Så det krävs ganska mycket av organisationer, men det krävs även väldigt mycket av oss unga. Jag fick chansen. Jag hade den stöd jag behövde. Men det räcker inte. Det hjälpte mig väldigt mycket att fundera kring hur jag leder. Lyssna på den feedbacken jag fick och våga utmana mig själv på det jag inte är så bra. Det jag inte är bra på. Hur är en bra ledare? Hur vill du leda? Vilka är dina grundvärderingar i ditt ledarskap? Det var några svåra frågor jag fick under en kurs jag gick i våras. Men jag har lärt mig oerhört mycket av att fundera kring de här frågorna. Jag vet att jag är organiserad, att jag är analytisk och jag vill producera arbeten med hög kvalitet. Jag vill att det ska vara rätt sak på rätt plats utan en massa struntprat. Fast det har jag också fått lära mig, det är inte struntprat utan det är väldigt viktigt för många. Det har varit oerhört svårt men lärorikt att försöka anpassa mitt ledarskap till alla personer. För alla är ju faktiskt inte som jag och vill jobba som jag. Jag vill vara den som stöttar istället för bestämmer. Feedback. Alla säger det, men alla gör det inte. Vi borde lyssna på den konstruktiva feedbacken. Ta till oss vad som sägs. Fundera på vad vi kan göra bättre. Men även ställa det i relation till hur vi vill leda. För det är faktiskt inte så att alla tycker om alla sätt att leda. Men kanske främst lyssna på den positiva feedbacken och ta till sig det. För det är faktiskt inget bättre än att höra att man gör ett bra jobb. Att ta beslut, det är oerhört svårt. Tänk att ta ett beslut som gör att allting kan bli fel. Det är någonting jag tycker är oerhört jobbigt. Men jag vill bli bättre på det. Att våga utveckla det man är mindre bra på, det är också en av anledningarna att jag står här idag. För tro det eller ej, men att prata inför många människor är inte min favorit. När jag kom hem från fältet i somras, efter 3 veckor på läger, började jag fundera på vad jag kunde göra bättre. Jag vill bli bättre på att ta beslut. På att rikta min energi
till att stötta mitt team och anpassa mitt ledarskap. Jag är väldigt bra på att vara organiserad och ha tålamod. Och jag tycker att det är väldigt roligt att hjälpa andra att göra ett bra jobb. Jag tror det är viktigt att reflektera över sina insatser. Det sista och kanske viktigaste är att vi unga måste våga. Vi måste våga ta en ledande roll. Det var bara jag som sa att jag var ung och erfaren. Det var bara jag som tvekade av de anledningarna. Ingen annan. Det var bara jag som satte upp de här hindren. Tack!